Fyra utan 27, beräkna utan räknare, kontrollera svaret med räknare. Ni får kontrollera, jag ska svara genom att göra det här. 2 multiplicera med 3, multiplicera med 10 upphöjt till 5. Multiplicera med 10 upphöjt till negativ 2. Så här har vi 2 multiplicera med 3 är 6, multiplicera med 10 upphöjt till 5. Addera med negativ 2. Så här har vi 6 multiplicera med 10 upphöjt till 3. Och där 6 multiplicerar med 1000 så får vi 6000. B. Säger B. 12 multiplicerar med 10 upphöjt till 4 genom 6 multiplicerar med 10 upphöjt till 3. Så har vi 6 dividerar med 2. Nej, men 6, 12 dividerar med 6 är 2. Jag har räknat direkt. 10 upphöjt till 4, så 3 med 3, så har vi 2 multiplicerar med 10, så har vi 20. C, har vi 5 multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 4. Negativ 4 där. Ja. 5 multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 4. Multiplicerar med 3 multiplicerar med 10 upphöjt till 2. Så har vi 5 multiplicerar med 3 är 15. Multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 4 är därmed 2. Så får vi 15 multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 2. Har vi 15 enligt den här lagen blir det 1. 10 upphöjt till 2, så har vi 15 hundradel. Enligt den så har vi 0,15. Så vi tittar på D. Så har vi 36 multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 2, dividerar med 9, multiplicerar 10 upphöjt till negativ 4. Så har vi 36 dividerat med 9, så har vi 4. Multiplicerar med, har vi 10 upphöjt till negativ 2. Enligt den här lagen, subtraherar med negativ 4. Så har vi 4 multiplicerar med 10 upphöjt till, den här blir positiv, så negativ 2 och därmed 4. Så har vi 4 multiplicerar med 10 upphöjt till 2. Så har vi 4 multiplicerar med 100. Så får vi 400.